Hej, Carolina Klyft här. Den 9 maj är det dags för kongress och då kommer jag att komma dit och tala, vilket jag ser väldigt mycket fram emot. Jag kommer dela med mig av statistik från vår senaste rapport, PEP-rapporten. Och dessutom vill jag gärna berätta mer om vår skolsatsning, PEP-skola, som kan hjälpa till att både planera och systematisera arbetet med fysisk aktivitet och hälsosamma matvanor i anslutning till skoldagen. Det får ni inte missa, så jag hoppas vi ses i maj på kongressen i Malmö.